Expressjacken är Bingolotto Express egna finalspel. Det består av sju fält på 1000 kronor, 2000 kronor och jackpotfältet som alltid startar på 10 000 kronor. Men går den inte ut, ja, då ökar ju värdet med 5 000 kronor till nästa program. Så ikväll så är den uppe i... Ja, du får väl se.